ファミレフテヌマトイショニーグクチューインウリカジョンチャンサンチュンシムハゴハヌプモニカチャンポニムモシオチョンジュエテビョチョカジョンイデミオチュンシムチョカジョンイデヨカジョンで住む表者クッカで住む中心聖芸住む尊銀チョンジェ住む尊者へ家上へドリルウォンソンダークする面世やないか2は尊エアゲラブチョンギフローバボファミリーメサンシェレキセントゥシェイナボヒミレスカフェルダオッボラサナフェルダサンダクリエンセントラルファミリーサムレプレゼンテーラコスモスWe love us so at full your love of beauty hate from Trovina Sun and Dottery Cosmos Royala Family Various Fone Heliga Many Holy Garden of Domnica Sun and Dottery Cosmos Okej, då ska jag bara läsa nummer två här. Ser ni den här också? Nej. Den ser ni inte, vänta lite då. Då ska vi... Då åker vi ta upp den. Share screen här. Där är share screen. Då dyker inte... Eller det kanske är den här. Nej. Men du läser bara det. Ja, jag läser bara här. Okej. Okej, jag läser nummer två. Även om ni inte ser den. 2. Att fullgöra våra skyldigheter som trogna söner och döttrar inom familjen, lojala medborgare i nationen, heliga människor i världen och Guds söner och döttrar i kosmos. Hör ni mig? Ja, vad bra, vad bra. Andra delen av familjelöftet lyder, som ägare av Chonilguk lovar vår familj att med sann kärlek i centrum tjäna Gud och sanna föräldrar, samt att bli en central familj som representerar kosmos. Vi lovar också att fullgöra våra skyldigheter som trogna söner och döttrar inom familjen, lojala medborgare i nationen, heliga människor i världen och Guds söner och döttrar i kosmos. Vår familj med sann kärlek i centrum. Sann kärlek syftar på den kärlek som växer fram när det finns enighet mellan kropp, själ och kropp, man och hustru och föräldrar och barn. Om man inte förverkligar sann kärlek hamnar man i svårigheter när man kommer till andevärlden. Familjelöftet är alltså också skrämmande. Man ska leva efter med det. Om fadern i en familj bryter mot någon av punkterna får också modern och barnen svara för följderna. Hela familjen har ett gemensamt ansvar. Följden av Evas fall drabbade ju hela Adams familj. Punkt 2 av familjelöftet säger också, tjäna Gud och sanna föräldrar. Vi människor skulle ursprungligen tjäna och hedra Gud och sanna föräldrar, men fallet hindrade oss. Vi förlorade vårt människovärde om vi inte tjänar och hedrar Gud och sanna föräldrar. Gud är den lodreta sanna föräldern och sanna föräldrar är det vågreta. Vi föds vid föreningen av dessa båda sanna föräldrar. Gud är den lodreta föräldern och det fullkomliga Adam och Eva är det vågreta. Och när dessa föräldrapar blir ett kan vi också uppnå enighet inom oss och anknytas till Gud och himlen. Av denna anledning kan ingenting uppnås om vi inte tjänar och hedrar Gud och sanna föräldrar. Vad är då en central familj som representerar kosmos? Det är den ideala familj som föresvävade Gud före Adams och Evas fall. Den representativa och centrala familjen av himmel och jord syftar på den familj som representerar himlen och som utvecklar sitt förhållande till Gud i allt större cirklar i 8 steg, både lodrätt och vågrätt. Vad jag säger är att den punkt är Gud som representerar himlen och sanna föräldrarna världen. Jorden är lodrätt förenade. I en sådan familj måste ni bli trogna söner och döttrar. I en sådan nation måste ni bli patrioter. I en sådan värld måste ni bli heliga. Och i ett sådant kosmos måste ni bli Guds söner och döttrar. Vi lovar också att fullfölja våra skyldigheter som Guds söner och döttrar.
Varje familjemedlem måste nå nivån av att vara Guds son och dotter. Vad vi lovar är att bygga familj, alla medlemmar ska bli Guds söner och döttrar. Vi lovar att representera och vara centrala i himlen och på jorden genom att tjäna och hedra Gud och sanna föräldrar. För att förverkliga detta måste vi fullfölja våra skyldigheter som trogna söner och döttrar inom familjen, lojala medborgare i nationen, heliga i världen och Guds söner och döttrar i kosmos. Allt som himlen önskar ska vi fullborda i våra familjer. Vi säger att vi som föräldrar ska uppfostra våra barn, utbilda vårt lands medborgare och hjälpa världens invånare att bli heliga så att de är kvalificerade att bli Guds söner och döttrar, medborgare i himmelriket både i himlen och på jorden. Vi säger alltså, som ägare av Chonil Gup lovar vår familj, att med sann kärlek i centrum tjäna Gud och sanna föräldrar, samt att bli en central familj som representerar kosmos. Vi lovar också att fullfölja våra skyldigheter som trogna söner och döttrar inom familjen, lojala medborgare i nationen, heliga människor i världen och Guds söner och döttrar i kosmos. Kanske du avslutar med en bön? Kära himmelska föräldrar, under den här coronakrisen, kan vi fortsätta gudstjänst? Vi kan fortsätta träffas varandra, utmuntra varandra och egentligen öka våra sammankomst. I den här tiden ser vi i världen att många ställer upp att hjälpa både hjälpa myndigheten. Och också genom nyheterna hör vi att inte flera folk, människor, inte vill besöka kyrkan, även kyrkan måste stängas. Så. Folk röpar dig i öknen. Vi måste förbereda oss att hämta upp dem och guida dem till dig. Låt oss ha den tiden som tid för att förbereda oss. Tack för den här tiden och rapportera mitt namn från Välsignad Centrala Familje Katsikuchi. Okej, allihopa. Jag ser det är rätt så många med här. Så att det här blir vår första riktiga gudstjänst genom Zoom. Så, ja. Vi är nybörjare så att det kommer hända lite tekniska grejer under vägen, men det här är någonting vi alla måste lära oss, så att det är jättebra att göra det här. I onsdags då hade vi ett annat Zoom-samtal med Michael Balcom och då visade han en PowerPoint, så jag tänkte jag skulle dela den här med er. Spela. Ja, ser alla den? True Mother's Guidance. Ja, alla ser. Oj, vad bra. Så långt, så bra. Ja, det här är alltså en PowerPoint som Michael Balcom har gjort. Och Sanna Mor har sagt om denna tid och vad vi ska tänka på. Så vi börjar med att gå igenom den, tänkte jag. Så, do this. Be patient, alltså var tålmodig. Det här är ju någonting nytt, för Sanne far hade ju hela tiden bråttom och i Korea har man ju alltid bråttom. I Korea är det ju så att det första ordet man lär sig, det är ju inte god morgon eller hej eller någonting sånt, utan det, åtminstone det första ordet man hör, det är ju palli palli, liksom. Gör saker och ting snabbt. Så att, men var tålmodig. Nästa råd är att älska varandra, vara snäll mot varandra och fördjupa relationerna. Det är en jättebra tid för att förmodligen så tillbringar alla mer tid inom familjen och med, än vad vi gjorde förut. Så att nu är ett jättebra tillfälle att praktisera kärlek egentligen. Och det viktigaste är att vi ska komma ihåg
Och vad är det vi ska komma ihåg? Jo, att allting går bra. Så vi måste ha hopp och att allting kommer gå bra. Och det, jag kommer ihåg ett föredrag som Reverend Yu, den här koreanska mannen som arbetar väldigt nära Sanemo, som förekommer nästan i alla Global News. Han berättade att under tiden innan World Summit, då var det liksom hela tiden panik och hur ska det här gå. Corona hade redan kommit till Korea då så smått. Men då sa han ju redan då att ja, allting kommer gå bra. Oroa er inte. Och hon hade ju rätt. Och det här ska vi komma ihåg, säger han, att det står så här: pay particular attention to true mother's word. Så att under den här tiden ska vi då granska varje ord som Sanemo säger. Det är viktigt. Hon säger också refrain from public gatherings, och det är ju helt i linje med Folkhälsomyndigheten, så det är man ju väldigt tacksam för. Och det är ju första gången man har hört någonting sånt från headquarters. Så det är ju historiska saker det här. Vi ska inte ha några möten. Mm. Väldigt ovanligt. Ja. Increase devotion and prayer. Ja, vi kan ju läsa mer heliga skrifter, be mer, och man kan ju hinna med saker som man inte har gjort förut. Ja. Det är ju fördelen. Och när Katsuki, när han var också med på Zoom-samtalet, och när han hörde den här vägledningen då från Michael Balcom och Sanemo, då kom han att tänka på ett bibelord från Romarbrevet 12:12, och då gjorde han den här kalligrafin. Ser ni den? Det syns bra. Ja, jag kan läsa: rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant prayer. Ja, på svenska är det: gläd er i hoppet, var uthålliga i lidandet och ihärdiga i bönen. Så för de kanske som inte har läst så mycket Bibeln, eller det var väldigt länge sedan kanske, jag vet inte. Så Romarbrevet är i alla fall ett väldigt långt brev som Paulus skrev till de tidiga kristna i Rom. Och det var visst en väldigt stor församling. Och det är ett brev med många praktiska råd. Alltså hur man lever andligt och känslomässigt bra liv. Och just det här citatet, Romarbrevet 12:12, det är liksom en summering. Det är tre korta bud, och jag tänkte vi skulle gå igenom dem. De är väldigt bra. Man kan säga vad man vill om Paulus, men när det gäller de här orden, de här, kan man säga, nyckelbuden, det är väldigt bra. Och jag tänkte vi går igenom fras för fras. Alltså rejoicing in hope. Alltså rejoice, det börjar med att man ska vara glad. Och man kan ju vara glad för mycket här i livet. Det kan vara, men vilken glädje handlar det om i det här fallet? Ja, det är ju inte glädjen att vinna pengar på lotteri eller köpa bil eller köpa hus, utan här är det ju mer att något djupare. Och det gäller inte bara att tvinga fram en viss känsla, att liksom klistra på ett leende, att tvinga sig att vara lycklig, utan det är att hitta rätt perspektiv. För nästa nyckelord är hopp. Och hopp, det kan vi ha för att, som Sanemo säger, kom ihåg att allting kommer att gå bra. Alltså vi vet ju vart vi är på väg, att vi är på rätt väg, och att vi har ett mål. Det är ett mål där alla lever som en familj under Gud. Och en värld där Gud faktiskt kommer känna att
vår jord verkligen är hans hem och att han kan leva tillsammans med människor. Det är också en dag då Gud kan uppleva lycka. Det är vårt mål och förr eller senare vet vi att det kommer att förverkligas. Så att vi har hopp, för vi vet vad vi hoppas på och det är Guds löfte att det kommer att uppfyllas. Och nästa ord är då patient in tribulation, alltså tålamod. Det är att vara uthållig och tålig under en svår situation. Utan att bli nervös och arg. Nu när många kanske är i något sån här frivillig karantän är det ju väldigt lätt att bli nervös och arg. Men här gäller det att ha tålamod och kunna vänta. Och avvakta utan att bli trött på det. Och det är ju lättare sagt än gjort. Men om vi redan har glädje och hopp, då är det faktiskt möjligt att ha tålamod. Det måste sättas i kombination. Så att tålamod är fullt möjligt. Bara man kommer ihåg glädjen och hoppet. Ja, continuing instant prayer. Ja, på svenska, i svenska bibeln står det att man ska vara ihärdig i bön. Ja, det betyder ju inte att vi ska be hela tiden, utan vi måste göra en del andra praktiska saker i livet också. Men det är någonting som man dagligen måste återkomma till och göra. Människan är konstig på det där viset att nästan alla människor, de ber när det är svårt. Alltså till och med ateister ber i katastrofsituationer. Men hela grejen är att bönen ska bli en daglig vana, så att vi ber innan det här jobbiga händer och inte bara efter. Och varför ska vi då be? Varför ska vi be? Det handlar ju om att vi ska få en relation med vår himmelska förälder. Vår förälder som faktiskt hör och förstår. Det var det bibelordet. Och då tänkte jag ta med nästa bibelord också. För vad säger den? Ja, share with God's people who are in need. Och det här handlar ju om att hjälpa andra. Alltså de tidiga kristna i Rom, församlingen var ju väldigt olik, det var alla möjliga människor. En del var faktiskt väldigt rika, men jag tror de flesta var väldigt fattiga. Och då var det en sed, en tradition, att de rika sålde sina ägodelar för att hjälpa de fattiga i församlingen. Och det här speglar ju också liksom vad vi behöver tänka på nu, att det är en tid av svårighet och hur kan vi faktiskt hjälpa andra. Och corona, som vi vet, det är ju ingen sjukdom, för de allra flesta är det ingen fara, utan det är för de svaga i samhället, de äldre, de med underliggande sjukdomar. Så det är liksom en tid av solidaritet, att hjälpa andra. Och det är också intressant med corona att det här är ju någonting som förenar hela världen. Det är inte bara här, det är liksom en global kollektiv kris som vi alla sitter i samma båt. Så att vare sig vi vill eller ej, kanske, så är vi en familj under Gud redan nu. Och för att det är en tid som kräver global solidaritet. Så ja, jag ber oss alla att vi ska tänka på det här och göra vårt bästa. Vara glada, ha hopp och tålamod. Och ägna en del tid åt bön och reflektion. Ja, det var det jag ville säga den här gången. Nu ska vi se här om vi kan sluta det här. Kanske prata. Bauken kan säga något jättegott. Ja, jättegott. Ja, ja, ja. Du säger att den. Ja, nu tänkte jag att vi kan prata lite med varandra nu när vi ändå är församlade. Vi kan börja med... Ska vi ta... hej Bengt! Bengt är det. Ska vi ta... Eftersom det
alla inte ser varandra. Ska vi ta... för jag ser Jan Peter här till höger om mig. Vill du börja säga något? Ja, hör du mig taget? Ja. Ja, det gör ni. Vad roligt. Det är bra här nere i skolan. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag menar, det du har sagt... Det viktigaste tyckte jag när Sanna Bo sa, det ordnar sig. Ja. Det brukar min mamma också säga, det ordnar sig. Ja. Och det gör jag. Mm. Det är jättebra. Tack för det. John, ja. Hur är det med John och Vivikan? Ja. I know we're not together physically, but I feel spiritually and that's very nice. And also, can I remind you, great folks, that this week is a tremendous week. Because Anna is going to retire this week on Wednesday, hopefully. Okej, tack så mycket. Hur är det med Perssons då? Fred Wallmer. Det var bra, vi lever som vanligt. Ja. Okej. Grattis på födelsedagen. Ja, tack så mycket. Ja. Min födelsedag. Ja, må leva. Ja, må leva. Tack så mycket, tack så mycket. Tack så mycket, vad fint. Ja, vi ska ha lite fest här på eftermiddagen, tänkte vi. Ja, det är ett år kvar till 60, så att det är en liten födelsedag. Ja, tack. Och hur är det med Mikael och Judith då? Det är bra, tack. Judith jobbar hemifrån, de har stängt musikhögskolan. Jag har jobbat hemifrån slutet på veckan, men måste åka in imorgon tyvärr. Okej. Så det är lite läskigt. Men det är vi mår bra, tack. Ja. Jag undrar lite om på tisdag är det holiday, eller hur? Ja, just det. Ja, vi har inte... Ska vi ha Zoom nu igen? Two Parents Day. Ska vi ha Zoom igen? Kan vi inte ha Zoom-möte klockan 7 på morgonen? Jag älskar Zoom. Ja, vi kan ju ha faktiskt. Ja. Vi kan ha Zoom-möte klockan 7 på morgonen. Jag börjar jobba från klockan 7, men du kan göra det. Ja, då får det bli bara med mig då. Ja. Men det kan vi ha. Okej, då kan vi träffas på den här platsen, eller med det här ID också på tisdag. Hur ska vi göra med... Tårtan? Ja, tårtan. Jag kan skaffa fram en virtuell tårta. Kan vi e-maila den? Eller? Ja. Jag sharear den här så kan visa det. Jag fixar det. Inte Ann-Marie behöver inte göra något den här gången. Ja, jättebra idé. Och Kikoko-san, hej! Vill du säga något? Hälsa till alla. Ja, god morgon. Ja, jag är hemma. Ja. Och jag hjälper till att ta hand om barn. Ja. Ja, det har ett stort. Ja, allting går väl. Just be patient. Ann-Marie, nästa andakt är... Ja, det är Zoom. Ja. Vi kommer få... Ja, det är för att nästa vecka
min tur att ta hand om kaffe. Jaha! Jaha! Du kan göra det digitalt. Du får göra det digitalt. Johnny och Laura. Okej, då har vi Johnny och Laura. Jo, jag måste säga, om ni inte står i tur att prata, då måste ni vara tysta, för annars så bryts det. Så nu är alla ljud på. Ja. Så att, ja, Johnny och Laura, vill ni säga hej eller säga något? Hej till allihopa. Vi måste ha mycket patience, för det saker och ting händer så sakta så, men det är bra ord att tänka på. I'm still working until they go to the side. Mm. We've been disinfecting all the school. We have just three children. For 1 week, but still have to be open, everybody work. That's it. Okej. Okay. Mm. Och Hans och Karin? Ja. Ja, vi är väl tagna här av vår Johansson. Mm. Jag peppar i och ser lite nydrycker och hjälps åt att laga mat och sådär. Mm. Och ja. Men vi kommer gå ut ändå, vi måste ju röra på benen och få lite sol på näsan och så. Mm. Ja, var försiktig. Ja. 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 Ja, men det låter bra. Det är bra att ha fina barn som hjälper en. Mm. Ja, han är väldigt nervös. Okej. Vi har inte fråntagits helt och hållet. Nej. Nej, men det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Vi är väldigt tacksamma. Och Hans och Liliana. Oj, ni hörs inte nu. Vänta. Nu. Okej. Ja, vi jobbar hemifrån. Vilken överraskning. Förra söndagen så rapporterade jag då att Martin planerade att åka till Brasilien. Han var i Spanien och de började ju stänga gränser åt alla håll och kanter. Så jag föreslog ju till honom då lyckades han ju få tag i ett flyg där. Han var i Alicante. I södra Spanien, och de skulle ju stänga där alla gränser klockan 8 på måndag morgon. Mm. Då hade han fått tag i ett flyg som gick klockan 6 på morgonen. Och det gick till Lissabon. Mm. Och då var han liksom utanför Spanien. Mm. Och så hade han då vidare flyg till Sao Paulo, så det där funkade ju faktiskt. Mm. Bra allting. Och nu läste jag att Brasilien börjar också stänga gränserna mot ett flertal länder. Så att det här är ju någonting pågående. Vi läste också att Argentina har ju stängt för flyg från Europa och USA och så vidare. Men han är i Brasilien och allting fungerade bra. Mm. Så att det, ja, jättebra. Det var ju bra faktiskt. Så nu får han väl stanna där tills allting har gått. Jag ska ta hand om deras katt nu då. Ja. Det är en stor fråga. Ja, en av de centrala frågorna. Vi ska fråga Löfven. Ni får tillbaka den. Visst. Du höll. Ann-Marie kan ta hand om. Nej. Det är jättegulligt. Aha. Jag hostade inte om man ska äta. Hej Claudine! Hej Claudine! Hej! Vad roligt att se dig! Hej! Hur har ni det? Hello everybody! We are fine. We are home. And everybody is fine. I wish the same for everyone also. Det är okej. Ja, vad bra.
Oh, please take care. David wants to greet also. Oh, David, okay. Hey. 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 Long time. Long time. It is a pleasure to gather this way. Okay, yeah. Thank you for joining us like this. We're happy. Is Victor at home also? Victor help us to connect. Okay, oh that's great. Yeah, thank you. Oh Bengt, hej Bengt. Och Marit, hej! Och Marit också! Jag vill se om det blir, jag får vara rolig då. Ja, vi har väl läget och bloggen under kontroll här i vår egen familj. Ja, man ska ju fylla dagarna med någonting, det är det som är stora utmaningen. Så det är ganska mycket Zoom Sunday service idag. Jag har gjort en lista här. Nu ser ni säkert inte, men det är på den här tekniska. Vi började 10.40 med Finland, Anno och Gudrun. Första, och sen gick vi vidare med Danmark. Nu tar vi finsk till 11.40. Men Interaction fick inte igång datum där, så det blir nästa söndag. Och sen Sverige nu då, och sen England, UK, klockan 1, det är alltså 12 svensk tid då, och sen USA klockan 17, 16 år, svensk tid. Så jag kan uppmuntra alla som är intresserade. Jag kommer att gå igenom alla de här idag och se. Få lite upplevelse, lite jämförelse här, Ingmaris message och så vidare. Ja. Bengt, kan inte du mejla ut hela den där listan till mig så kan jag skicka ut den till alla? Det ska jag göra. Med svenska tider. Vad är det mer jag vill säga? Jo, jag känner att jag är tillbaka på Byggasgatan. Nu är det brödrarummet och skridskan. Alla samlar igen på en plats. Så det känns bra där. Det känns bra också att vi är anknyttet till Sverige. Men jag känner mig fortfarande som en av franska familjen. Vi har bott nu i 20 år här i Finland. Hoppas jag accepterar av er. Ja, absolut. Så, jag vill avsluta med en liten bild. Jag tar datorn och tittar med den, ska ni få se vad vi har i Finland. Då ska jag först säga att hela vintern har varit utan snö. Snö. Så vintern kommer liksom de sista suckorna innan våren. Alltså blommorna har kommit upp och svarat. Ja, det blir vår hälsning härifrån. Okej, tack så mycket. Ja, Valtraud. Hej Valtraud. Hej. Hej. Här är det så. Jag har jobbat, inte träffat någon som var smittad. Men några är ju rädda som har fått någonting. Men det är inte vad jag har sett eller har varit i kontakt med. Caroline kom hit från Berlin därför Tyskland stängde allt. Så hon kommer upp med något som tyska flyttet i tyska. Vi har vinner bra. Okej, vad fint. Och sen ser jag James. Hi James. Oh, you have to put on the sound. You are muted now. Unmute. Yeah. Unmute. James. And you can do that. Yeah. No. Okay. Aha, he's host in Houston. Nej. Okay. James, we cannot hear you. You have to unmute. Men han har gjort det. Bara mikrofonen problem. Perhaps a microphone problem. We can't hear you. Okay. Sorry. But Nicholas then. Okej, men Niklas, hör du oss? Vill du säga något? Niklas, ja, jag ser att Niklas är med. Du är med på jobbet. Ja, hej Niklas. Hej. Hej.
Ja, jag är på mitt lager här och jobbar. Ja, så du jobbar? men det var intressant. Har ni extra mycket att göra nu? Ja, för vi är ICA online, så vi är slut på allting. Vi har inget toalettpapper kvar i alla fall. Okay. Allt som vi har nu. Vi får in 90 april, så det är lite kaos. Mycket konserver och så. Okej. Så man märker av det i alla fall. Okej, okay, men tack för den uppdateringen. Och jag vet att David och Lilly, ni är i Kloten. Hör ni mig? Vill ni säga någonting? Ja, hej. Vi är i Kloten. Och bra, kallt. Bra, vi har fått in en liten kamin här. Så jag håller på att elda mycket. Och men det är fint väder. Och vi har gått om toapapper så länge. Var det snö? Nej, i förrgår. Men det smälte bort. Men jag har varit lite sjuk och därmed så vill jag karantäna här ute istället för Katrineholm. Jag är också som kan springa runt här och så. Och Lilly har kunnat plugga härifrån då, så att det har gått bra än så länge. Och vi tänker på er alla och ja, på återseende igen snart. Ja, tack så mycket. Ja, det är rätt plats att vara på just nu, tror jag. Kloten. Och hur är det med familjen Valero? Kan ni höra oss? Vill ni säga någonting? Hola. Hola Valeros. Hola Raul. Hola Margarita. Unmute. Ja, ni måste... Nej.